Det är väl egentligen två saker i vårt budskap till marknaden nu. Det vi kommunicerar, det är att få VVS-konsulter att föreskriva kvaliteten på systemvätskan. Så att man har med en definition, att man definierar systemvätskan redan i bygghandlingarna när man projekterar och bygger nya anläggningar. Och sen att man mäter den då. Så att, för då vet vi att vi kan mäta, vi kan åtgärda och vi kan få ner syret framförallt i vätskan då, till nivåer där korrosion stoppas och vätskan blir energieffektiv. Så det är den ena saken, att få vätskan föreskriven redan från början, och den andra är att få alla befintliga system att besiktiga sina system, att kontrollera dem, att mäta framförallt. Så att man vet vad man har för nivåer, för att, och där känner vi väl att där har vi ju lite fördel mot marknaden. Det är många som inte ens kan mäta, och kan de mäta så är det många som vi har sett då på olika underhållsavgasare som inte har den effekten som behövs för att få ner gasnivåer till under 0,5 mg syre per liter systemvätska.